Det blåser upp ordentligt i Beirut. Så exploderar ett lager i hamnen. I det här lagret förvaras konstgödsel, heter det. Och det blir en dramatisk explosion. Det här lagret kontrolleras enligt uppgift av den förra premiärministerns familj, Hariri. När Hariri som kronprinsessan besökte hastigt och lustigt tidigare efter att han suttit i fängsligt förvar hos MBS, alltså Mohammed bin Salman, Saudiarabiens kronprins. Samtidigt igår exploderar ett kemilab. Var då någonstans i, kan man tänka sig, i Kina är det? Jo, i Wuhan förstås. Och det saknar inte samband. Det är onsdagen den 5 juli. Och augusti till och med. Och det är mycket spännande tider. Och det är dags för onsdagsmyset. Äntligen. De här många dagarna har gått nu. Och det drar ihop sig så ända in i att det liknar ingenting annat som har varit under den moderna geopolitiska historien. Det är fullt ställ på alla fronter. Den djupa staten får slåss med näbbar och klor för att, så att säga, inte exponeras i en eller annan ände. Och det sker parallellt på många, många olika fronter, eller ur många, många olika perspektiv nu. Så ökar då den här pressen på den djupa staten. Och det sker genom att Kina, Turkiet, Ryssland och USA och deras respektive statsförvaltningar koordinerar de här insatserna för att öka det här trycket, för att tvätta ur den djupa staten som konstruktion eller arkitektur inom ramen för sina egna länder. Och då måste man samverka, för den här strukturen är alltså internationellt verkande. Och därför sätter man trycket så också. Nu har man inte tid att planera överhuvudtaget från djupa statens sida, utan nu får man helt enkelt laga efter läge. Det är så att amerikanernas syn på Kina förändras dramatiskt, och som till en följd av den opinionsbildning eller den opinion som Donald Trump odlar fram. Och det är naturligtvis en tanke bakom det, och det kommer vi fram till senare i det här klippet. Och det är klart att brutna handelsförbindelser med Kina är ingenting som den djupa staten önskar sig sådär över hövan, helt enkelt. Och då kan man väl säga att om det håller på att ske, så borde, så att säga, pulsen stiga en hel del på Arsenalsgatan 8C. Och det kan vi vara helt säkra på, att det här kommer bli ännu värre för Investors vidkommande. I USA, det blir alltså så att vi får tvungna att hoppa mellan de här, och de som tror att vi ska göra en röd tråd när det hela handlar om att vi ska knyta ett nät. Det blir ingen fisk i det nätet, om jag uttrycker mig som så. Det går inte att göra så. Det är tvärtom. Det är så staten, eller den djupa staten, vill att vi ska tänka. Det är inte så vi ska tänka. Vi ska kunna tänka i flera parallella sekvenser samtidigt. Det är själva planen, eller tanken, för att motverka det här. Och det är det vi håller på med och har hållit på med hela tiden. Och då kan man ju tycka att det blir yvigt och virrigt mellan varven, men det finns alltså en tanke bakom det. Det här yviga och virriga, det klarnar när man ser mönstret och vet hur strukturen ser ut som ligger bakom de här olika förloppen. Och nu vet man vilka som motverkar det här också. Och samtidigt då spelar ett spel för att, så att säga, blidka hemma opinionen. Det går alltså inte att göra på något annat sätt. Och det handlar om att ha opinionen med sig. Utan den händer ingenting. Med den
då kan allting hända. Så är det. I USA har vi då inbördeskriget, höll jag på att säga, men inrikespolitiken och det inrikespolitiska läget där då det har gått fullkomligt över styr nu, men det kommer vi fram till lite senare i klippet också. Och, men Susan Rice sitter väl milt uttryckt lite skrynkligt till. Hon har väl ljugit så mycket det bara går, skulle man vilja påstå. Och ja, det går egentligen inte ihop då med de olika vittnesmålen angående de här mötena i Vita huset med Barack Obama. Det är uppenbart att en eller flera parter ljuger i det sammanhanget. Och det är naturligtvis att så att det har man upptäckt nu då från det håll som försöker motverka den djupa staten. Och, men som ändå måste hålla sig inom så att säga den opinionsbildningsmässiga grogrunden. Det är ingen idé att ödsla utsäde på utsidan, utan man får hålla sig där det kan växa helt enkelt. Och därför måste man ta det här i steg, precis som vi har sagt ja, några miljarder gånger. Sådär. Och Susan Rice sitter skrynkligt till och det kommer gå åt helvete, kort sagt. I Egypten så... Konflikten är ju alltså på en massa olika fronter, de här parallella förloppen, det sker över hela linjen nu då. Och Egypten skaffar sig avancerade ryska stridsflygplan. Återigen har vi då den här grejen, varför skaffar man helt plötsligt, byter man vapensystem som inte alls är kompatibla med de tidigare? Och då kan man säga så här, det om något pekar på en inbördes schism i landet. Precis som Erdogan har 400-systemet och det har han helt säkert för att inte bli drabbad av sina egna vapen från den djupa staten inuti Turkiet. Va? Han har varit med om statskuppsförsök tidigare från den sidan och han vet att den här draken, den är jävlar inte död än på länge. Det är så lätt går det inte. Och tar du död på den på ett ställe och inte på de andra, ja, då växer det bara ut ett nytt huvud, helt enkelt. Det är en riktig äcklig hydra det här och den har aldrig blivit bekämpad i någon egentlig mening tidigare under människans historia. Och nu är det första gången och det är det vi står inför. Vi måste fylla vår roll i det här och vi måste upplysa om det här. Det finns hur många svenskar som helst som sprattlar åt andra hållet och vill både det ena och det andra. Men det duger inte att bara tjafsa om monetärmekanik som dessutom är en i princip intellektuellt död fråga nu när systemet ändå är skuldmättat. Och det duger heller inte att bara, eller tjafsa om frimicklare, illuminatisar och rymdödler och hej vad det går och blodstrickande vampyrer och vad det nu är för någonting. Det är helt waste alltså. Och man måste ha den större bilden för att det här överhuvudtaget ska gå och göra meningsfullt och då måste man titta ur många perspektiv och som av en händelse så har ju vi då, vi älskar att stå och skrika heja AIK och heja andra laget och så vidare här. Det är en ja, svensk paradgren då liksom och allra gladast blir man när man står i den större flocken. Det är så det är. Så mycket själslig resning och andlig spänst har svensken av idag. Mycket kommer att förändras naturligtvis och inte bara människors inställning till sig själva nu utan en hel del annat och de här teknologiska landvinningarna som egentligen kanske redan finns, det kan man väl säga i någon mån manifesteras nu när man bygger den världens största fusionsreaktor och det kommer ju förändra så att säga utseendet på energimarknaden dramatiskt och om man nu kan bygga kärnkraftverk med kallfusion och så vidare och gör dem väldigt små, då har man ingen så att säga strålningsrisk i alla fall på det sättet. Och det kommer naturligtvis förändra hela spelplanen för ekonomin när det gäller energi. Och det kommer innebära stora förändringar. I Sverige så har vi då den här självbilden och ja, vad finns det egentligen att säga? Den är inte så charmerande den här självbilden vi har då. Vi tror ju att vi är någonting diametralt annorlunda än vad vi i verkligheten är. En svensk lösning på ett problem det är att det här ska gynna mig och då kanske det gynnar resten av världen också. Men det är ju underordnat att det är egen nytta främst. Va? Och det som har gjort framväxten av det här, den här jävla draksodden möjlig. För om vi svenskar inte hade gjort det här, då hade aldrig Investor kunnat hålla på som de gör.
Då hade inte Investor existerat. Men vår egen girighet har alltså skapat den här situationen till en inte obetydlig omfattning. Det här har alltså andra länder förstått nu. Och andra länder riktar in sig på Sverige allt mer. Det kunde vi se i sviterna av den här coronacirkusen då, som är ett opinionsbildningsspektakel utan dess like. Vi ser här på ekonomin då, som är skuldmättad då, eller valutafinansiella systemet är skuldmättat. Det beror på att det är räntebelastad skuld, enskilt kontrollerad räntebelastad skuld, som är det allmänna betalningsmedel, den här, ja, så att säga, försörjningsbördan för skuldmassan som måste växa, den ökar också, även om man trycker ner räntorna till noll, så att säga. Systemet klarar alltså inte att försörja skulderna längre. Och då får man hitta på allehanda fiffiga sätt för att underhålla den här lögnen ytterligare någon tid. För det handlar alltså om att rädda bankernas balansräkningar. Det är vad det här handlar om. Alltså det enskilda ägandet då. Och hur man nu kan tro att en enskilt kontrollerad företeelse som drivs med vinstmaximeringssyfte skulle komma det allmänna till gagn. Det är ju som, ja, någonting som främst syftar till någon enskild nytta syftar uppenbarligen inte främst till allmän nytta. Det här är inte jättesvårt alltså. Men det är svårt att så där bryta ner det med ord för människor. Så. Och ja, vi kan konstatera att USA måste ju hålla liv i det här systemet tills dess att man strukturellt har hanterat den innevarande situationen. Man måste alltså tvätta ur strukturen så mycket innan man kan låta det ekonomiska haveriet komma in i det här. Annars blir det cirkus. Så det går inte. Man måste hålla liv. Man måste ha högre börskurser och högre huspriser och så här. Men det blir inte mycket mer producerat. Det blir mindre producerat och det blir mindre realvärden förädlade. Eller mindre realvärdeförädling. Det är vad som händer och det kan alla se. Och det sprattlas frenetiskt nu för att rädda det här. Och ja, vad ska man säga? I sak finns det ju inga argument längre mot det här. Och det blir gråt och tandagnisslan, eller rättare sagt, det blir bitterhet och tjuriga kommentarer i bästa fall, om det blir något överhuvudtaget. Och det här är ju alltså mekaniskt betingat helt och hållet, och Federal Reserve kommer att mosa ut pengar så mycket det bara går för att hålla liv i den här cirkusen. Riksbanken skrev nytt avtal med Federal Reserve om, ja, sådana här kreditfaciliteter då, alltså nödlinor. Och man kan säga så här till alla de här glada människorna som tror att Sverige är ett bolag och att det är någon form av aktiebolag då, det är ju så då, i så fall att då lyder det under aktiebolagslag, men så icke fallet, grundlagen styr, den är faktiskt under där då. Men det är i alla fall så att man måste vara registrerad hos SEC och för att handla med dollar, för att det inte ska bli en massa fiffel och penningtvätt med de här dollarsedlarna, vilket det lyckas bli ändå naturligtvis, för det här är ruggigt korrumperat, men man måste i alla fall ge skenet av att man försöker. Och ja, som sagt, det här med aktiebolag och att det finns någon slags bolagsordning som styr det här, och att det är, ja, årsredovisning och hela programmet och suppleanter och allt sånt här, det är naturligtvis en ganska fånig tanke på hela taget. Och den korrumperade, ska jag väl inte säga, men den är ju korrumperad naturligtvis, men i alla fall den ägardirektivstyrda opinionsbildningspressen, när de börjar snacka om självbildsrevision, alltså att vi måste revidera vår självbild, då kan man säga så här, då har de antingen tittat för mycket på den här YouTube-kanalen, eller så vet de vad som kommer, eller så är det lite av båda delarna. Så är det också. Det är mycket som händer nu helt enkelt, och det här är ju som sagt, det är gamla historier. Vi
har dragit igenom det här många gånger, och enklaste sättet för att sätta in de här sakerna, det är till exempel att gå in på karlnorberg.se och söka i sökrutan på det ni undrar över. Och man kan väl säga så här att den här anti-Trump hetsen som råder och säger då att han är en egomanisk diktator, Hitler, Mussolini, ja, kopia eller wannabe. Det säger väl lite sådär att när en svensk uttrycker sig om Donald Trumps sätt att uttrycka sig, att det skulle vara grundat på bekräftelsebehov, så är det ju så att svensken dömer utifrån någonting. Den dömer utifrån sig själv. Den kan inte föreställa sig vad objektet eller Donald Trump egentligen tänker. Om den kunde det, alltså inte identifiera sig så mycket med sig själv, då skulle den se någonting annat. Så är det också. Men så illa är det alltså. Det är ett ganska starkt tecken på att det är illa ställt i det här landet med den mentala dispositionen eller hälsostatusen, skulle vi kunna säga då. Och den svenska ambassadören har naturligtvis pratat i FN då, har då haft kontakter med Epstein, och det här går ju ihop som sagt. Det här är underrättelsetjänstverksamhet i grund och botten. Alltså finns det stater inblandade. Alltså sker de här sakerna med staternas goda minne. Det är också så. Och stater ställer till krig. Pysslar med invasioner. Bombas sönder Libyen. Det är svårt att tänka sig att det har lidits lika mycket av pedofilhärver som det varit lidande av NATOs eller bombningarna i Libyen, där dessutom Sverige deltog villigt och glatt av det enkla skälet att det fanns vissa positioner som bara måste bombas av en eller annan anledning. Och man behöver väl inte ha allt för livlig fantasi för att tänka sig att det handlar om information som så att säga, ska säkerställas att den inte rör sig vidare. Det är ingen vågad gissning. Och nätverken kring de här pedofilhärvorna med familjen Enbom och Handelshögskolan, Epstein, bidragfonder, Barbros Finest, in i kungahuset och så vidare och så vidare. Det tror jag inte vi behöver gå in mer på den, i den saken i alla fall. Det är bara som det är, kort sagt. De här, man pysslar alltså inte med utpressning av vanliga löneanställda på gatan. De fick inte flyga med Lolita Express. Och då är det dessutom på det viset att man måste någonstans tänka sig att det här är ju kostsamma operationer. Alltså insatser. Även om kanske inte pengar är så viktigt i de här sammanhangen. Och man riskerar inte de operationerna och de, så att säga, viktiga hållhakspositionerna man har skaffat sig genom att ta in en massa saker som kan eliminera det här. Så är det också. Man får tänka ett par steg till. Är det rimligt att man verkligen gör si eller så här? Och när vi har, i vårt land har vi ju en idé om att vi representerar någonting annat än vad vi gör då. Men så kan man ju säga så här att när det svenska rättssystemet uttrycker sig om betalningar gällande Kazakstan, då tror fan det att omvärlden anser att det svenska rättssystemet är en fråga, alltså. Hur det nu kommer sig att Sverige ska vara skiljedomstol i olika frågor. Om det nu visar sig att vi dessutom sitter på kontrollen över telekominfrastrukturen, eller Sverige och Sverige, men Investor i alla fall, sitter på kontrollen över telekominfrastrukturen och kraftförsörjningen i en betydande andel av jordens länder. Då är det kanske inte så där jävla lämpligt. Man kan säga att det finns utrymme för korruption av mycket obehaglig natur. Helt enkelt. Och det betyder väl vara rätt givet nu att det här är exponerat bortom alla rimliga tvivel överhuvudtaget. Det är liksom inte mycket att be för.
Och när amerikanska kongressen har väl börjat bli lite upprörda nu, kan man väl säga. Och våra svenska medier säger ju ingenting om vad som händer i USA med Michael Flynn och de här grejerna. Och han har fortfarande munkavle på sig. Och mycket av det kan man nog säga så här, att det är inte riktigt färdig grogrund, eller man är inte färdigkrattad ännu. Det finns andra pusselbitar som måste kugga i för att det här ska kunna spela ut sig. Det kan ha kommit till nya uppgifter från sidan så här. Och det innebär att då måste säga att det spel man har planerat, det innebär ungefär som att man har fått en förändrad hand när man spelar bridge. Då, och då måste man så att säga göra överväganden om vad är nu det smartaste. Ja, och då kan det vara så att det är smartare att hålla igen på Michael Flynn och hans uppgifter. De försvinner ju inte för den sakens skull. Men det här måste alltså spelas ut med stor eftertänksamhet. Inte sitta och dårköra bara. Det kommer inte bli något bra alls alltså. Och vi kan väl nära in på Epstein då säga att det finns ju massa olika uppgifter i svang kring det här. Men om man ju i ena änden har då individer som Ehud Barak, Israels premiärminister, och brittiska kungligheter och såna här grejer, då ska man nog vara försiktig med att titta sig själva på barndelen i det här. För den typen av människor har ju så att säga ett politiskt inflytande som påverkar hela länder. Och det lidande som det kan åstadkomma om det hanteras fel, ja, det är det bästa naturligtvis för i de här sammanhanget, är att det åker en massa lågnivå pedofiler, om man ska kalla det. Det är absolut inte det att det inte är lidande bland barnen, men det är liksom inte det här handlar om. Det är därför det är så att säga tacksam gren, eller vad man ska säga, genre för underrättelsetjänsten, därför alla springer och kollar på barnen. Jag menar, det är klart att om det kan planeras då påtryckningar med invasionsföretag för Irak till exempel med det här, och få stöd från England och så vidare genom att brittiska kungahuset utöva påtryckningar på överhuset och så vidare. Jag menar, det är helt andra effekter på sånt. Det går inte att mäta, det går inte att jämföra på samma dans. Det räcker med ett par bombningar så har dött långt fler barn än vad som är i de här pedofilerna. Men därmed är det inte sagt att det här med trafficking och de här grejerna är någonting som vi ska blunda för. Men i de här sammanhangen nu så är det så att då måste man gå till roten i det här. Och är det så att det finns stater inblandade i det här? Det är ju klart att om nu, så att säga, borgmästaren, eller vad ska jag säga, Cuomo där i New York fick på slag på fingrarna då och blev åtsagt att han skulle låta bli Epstein för han var så att säga en underrättelsetjänsttillgång. Då blir ju det i någon mån också en prejudicerande grej som faller neråt i rättssystemet. Jag menar, unga lovande domare och åklagare, de vill inte helst ha FBI ringande och säga så här, nu låter du bli det där, så. För det här är rikets säkerhet, det handlar om landets säkerhet det handlar om. Det vill man inte vara med om. Och då blir det naturligtvis ännu skevare. Alltså man måste gå till kärnan med det här för att få någon rätsida på det. Annars kommer skevheten bli kvar ute i systemet, helt enkelt. Och då måste man titta på vad det här är för någonting i grund och botten alltså. Och som sagt, det går trögt med den allmänna förståelsen för innebörden av att underrättelsetjänstkollektivet finns bakom pedofiler. Det vill säga, folk vill inte förstå det. De tror att det är pedofiler som är saken i det här. Det är det inte. Det är den miljön som gör att den här typen av verksamheter kan förekomma som är problemet. Och som kanske till och med uppmuntrar till den här typen av dumheter. Såklart. För det var ju ändå så att om underrättelsetjänstkollektivet ville, ja, då skulle det inte finnas någon
några pedofiler i dagens läge. Det är ju inte en chans. Hur skulle det gå till? Och menar de på allvar att vi ska tro att Mossad inte håller reda på vad premiärministern är någonstans och att han springer och stoppar aggregatet i minderåriga barn liksom? Såklart de har. Han stoppar förmodligen inte några aggregat i någon minderårig barn heller därför. För då hade naturligtvis underrättelsen. De har ingen chans att de sätter de här människorna i en sån utpressningssituation. Det finns inte en möjlighet. Inte. Och gör de det så är då premiärministern i fråga så dum i huvudet så att han inte begriper att han är torsk liksom och kommer att bli utsatt för utpressning. Och så trög kan man knappt vara ens. Och ja, Iranbörsen går naturligtvis upp med 400% var, men de skriver 400,000% i löpet då, eller i rubriken på Aftonbladet. Och ja, naturligtvis penningmängden har ju inte förändrats. Hur kom de där ut i cirkulation då i så fall? Hur gick det till egentligen? De måste ju ha kommit ut på något sätt liksom. Nu måste det ha blivit lån någonstans och de här lånades vidare då. Hur gick det där till då? Och nej, helt enkelt. Det blir bara sämre i svenska medier. Och i USA, så att säga, det travar på. Man håller sig till rättssystemet för att man tror att man kan komma i mål den vägen. Och det kan man säkert göra också. De har många duktiga jurister där som inte är korrumperade. Vi har inte samma situation här i landet. Vi har ett helt annat läge. Och de har en gammal teknisk chef på NSA och han har ju då under ett antal år nu talat om att det här med hackningen av DNC, det är inte möjligt med överföringshastigheten då, utan det kunde inte ha gått över någon långdistanslina så, utan det har gjorts så att säga med en minnessticka helt enkelt, och det syns då på koderna då i datan. Och det är ju så här teknisk bevisning, och han har hållit på och tjatat om det här länge och håller i det så att säga, för det ska malas in. Och sen ligger ju den tekniska bevisningen till grund för de processer som kommer att följa då i det här, när så att säga resten ska rullas upp. Och han sa väl någon gång för många år sedan då att de har redan all information. Ja. Och det handlar bara om att göra den laglig. Och man kan inte ha kommit över den där på något sätt. Ja, om det inte finns någon laglig. Det går inte liksom. Då går det, blir inte det rättsliga värdet på det. Blir lite sådär halvdåligt. Hur som helst. Om vi kommer tillbaka då till. Om vi lägger ihop det med. Det här med om underrättelsetjänsterna ville stoppa det här. De kan ju avlyssna allting. Och de skulle ju definitivt försvara sina statschefer och så vidare och så vidare. Det är ju klart att den motsvarigheten då till svenska FRA eller amerikanska NSA i England skulle naturligtvis agera stenhårt i den här frågan när det gällde prins Andrew. Men gjorde de inte på den tiden. Och då måste man tänka efter, vad beror det på då? Och så vidare. Och ja, det beror på att det är helt genomkorrumperat, kort sagt. Och det var väl aldrig meningen att det här skulle brytas, så att säga, att den här homogena strukturen i den djupa staten skulle få in en massa kilar som bände upp sprickor. Det var aldrig tanken att det skulle bli så. Nu blev det så i alla fall. Och i USA då, precis som vi sa, då är de mer negativa till Kina, och då innebär det också att nu måste man slå upp så att säga, eller kratta manegen för vad som ska komma sen då, och då blir det här TikTok-tralala då liksom. Och TikTok-tralala, det innebär då att TikTok kan då samla in en massa data på amerikaner, och den här datan då kan då lämnas till det hemska kommunistiska parti då, som sitter i delstatsregionerna tillsammans med ABB-styrelser i Kina och så vidare och så vidare. Så där. Men, ja. Och det i sin tur innebär ju, vad gör man så här för då? Jo, det är därför man ska statuera ett exempel då med
TikTok. Det ska då antingen helt förbjudas eller köpas upp. Och då måste man, som svensk, måste man faktiskt klara av att tänka på analogin med ABB och Ericsson i det här, som finns i Kina. Och dessutom har Ericsson samägande i bolag, Panda Electronics till exempel. Och det lär finnas många fler bolag som är etablerade i Kina på det här viset. Säkert inte minst kemiföretag och läkemedelsföretag, om vi säger som så då. Och det gäller alltså att ställa i ordning grönsakslådan, som inte säger, men odlingen då, för att alltså kunna växa saker inför vad som kommer, i det som kommer, rättare sagt. Och det här är vad som pågår nu. Och för att försvara sig mot det här då, då kommer den här typen av dramatiska utspel. Det fanns med ganska stor sannolikhet, vill jag påstå, i det här lagret i Beirut som smällde nu, att det fanns fler saker än de här gödselhistorierna. Det här är, fanns en, ja, det är oklart nu om man var tullchef eller om man var hamnkapten, då heter det då, man är chef för hamnen. I alla fall, en myndighet i hamnen då hade ju varnat då och till och med skrivit till en domare och bett om att tillstånd för att flytta på det här lagret vid ett otal tillfällen. Alltså många, 5, 6, 7 gånger kanske. Ja, och domaren hörde ingenting och hörde inte av sig. Mm. Och Libanon är naturligtvis lika jävla korrumperat som alla andra länder i det här. Och kanske till och med, ja, inte i svensk klass, men i alla fall ingen dålig korruption där, helt enkelt. Folk tänker nog mycket på sig själva där också. Ja, och det är, ja, naturligtvis med viss tvång, för att ja, situationen har ju varit som den har varit. Och vi kan väl säga så här. Det går inte bara att spränga nu för att liksom få bort uppmärksamheten. Det fungerar inte. Och nu kommer de här vilseledningsgrejerna med en jävla hastighet alltså. Man säger till exempel att Christine, eller vad säger jag, Ghislaine Maxwells syrra Christine, hon är gift med den här Dr. Fauci från WHO. Och det är ju konstigt, för redan den 8 juli så gick Reuters ut med att det är inte så. Men det passerade, det var inte något mer med det. Och men sen så ändå på något vis så accelererar det här i alternativa medier. Och då får man ha klart för sig en sak. Då finns naturligtvis krafter som underblåser det här och ser till att det ska sprida sig. Och det är för att den här foliehatten som vi många har burit i så många år, den ska så att säga bli lite mer verklig när de faktiskt kan bevisa att det inte är så. Så nu är det en större anledning i att vara försiktig med vad man delar för någonting. Som till exempel det här lagret, det lär ska ha ägts alltså av familjen Hariri. Men det är vi inte helt säkra på. Och det lär ju komma fram ganska omgående i så fall. Eller i alla fall kontrollerats av familjen Hariri. Ägts har det nog inte gjort på pappret, det har jag svårt att tro. Men vi kan ju konstatera då att allt det här som vi pratar om här nu, det sitter sammanvävt så att det bildar en boll alltså. Och då går det inte att ha en röd tråd så här och tro, man kan inte ha en röd tråd som ser runt en hel sfär, en hel boll, en hel klot, en hel jord. Det går inte. Det blir ett jävla vävande hela tiden runt åt alla håll och kanter. Och så måste man hålla på för att förstå det här, hur det här globala spelet har gått till. Och det krävs ju en viss nivå på abstrakt tänkande för att göra det. Och det är någonting som inte svensk i allmänhet har övat särskilt mycket på, av förklarliga skäl. Och Christine Grady heter hon nu alltså. Hon är alltså inte
syster till Ghislaine Maxwell. Och ja, tänk på det lite grann innan ni, för nu kommer det, alltså, det kommer sprängas och det kommer att komma falsk information i en stört flod för att misskreditera de som beskriver det här. Nu är det ju inte särskilt många som beskriver det här ur mer än ett enskilt perspektiv hela tiden. Så ja, men ändå, tänk på det nu innan ni så att säga rusar iväg med känslorna. Håll er lite kalla. Så kan vi ju rikta den uppmaningen speciellt till folk från Mellanöstern. Det finns en anledning till att det har gått så lätt, förhållandevis lätt i alla fall, att korrumpera allting där nere och ställa till det som man har gjort. Det är att många har rusat med känslorna alldeles för snabbt. Helt enkelt. Det är helt säkert på så sätt. Och ja, i svenska medier går man då ut med att det har varit aldrig varit lättare att skuldsätta och så vidare. Och sen så, ja, vad ska man säga? Det måste bli så. Alltså, räntorna går mot noll, kredittiden mot oändligheten och kreditvärdigheten måste sänkas för att skuldmassan ska kunna växa. Det är ett ovillkorligt tillväxtkrav i det här systemet som bygger på, eller grundar sig på, att betalningsmedlet är enskilt kontrollerad räntebelastad skuld. Och det talar ingen om alls. Och hålla på och säga, ja, men det blir ganska bra om vi tar österrikiska skolan. Det blir rätt bra om vi lyssnar på den där eller lyssnar på den där. Nej, det kommer inte bli något bra. Helt säkert. Återigen är det så att många människor ser till sin egen nytta främst i det här. De kan inte hålla fingrarna ifrån den spaken. De måste se sig själva som hyllade av andra för att acceptera sig själva. Och inte ens då, för det kravet på yttre, så att säga, bekräftelse, det kommer växa med tiden. Och det är omättligt dessutom. Allt med efterhand så de blir allt mer tomma inuti dem. Och ja, det här är ju naturligtvis ingenting man klarar av på en kvart. När en sån kille som Göran Rosenberg skriver i Sveriges Radio att ja, en krönika om vår hotade självbild. Ja, då jävlar alltså. Och jag kan säga så här, jag kunde inte för mitt liv tro att vi ens skulle komma. Jag trodde det här skulle rasa innan de här dårarna. Ja, är tvungen att acceptera att det är självbilden som är grejen. Och den kommer ju rasa big time, naturligtvis. Och det kommer bli vilset, det kommer bli mörkt, det kommer bli tomt, kallt och ensamt. Och livet kommer bli meningslöst för en otrolig massa människor. Det är helt säkert. Meningen med livet är ju pengar här. Ja, och sen blir pengarna värdelösa och visar sig att hela jävla samhällsstrukturen och arkitekturen här, det är en fantasi, en bluff som bygger på värderingar som inte är någonting att ha egentligen. Det är så tråkigt. Men det här måste till. Och när till och med Göran Rosenberg skriver en sån krönika och publicerar den då i Sveriges Radio, eller på Sveriges Radios sida, då har vi kommit långt i det här. Och det är så att säga den inre delen här på oss i Sverige, vår, så att säga, om vi ska kalla det för folksjälen då. Och även om så att säga, det här hela tiden är frågan om en individuell fråga. Och det är ju någonstans så här att det är hur vi ser på vår, eller så att säga, självbild. Det ger ju vår självkänsla, det intryck vi får av självbilden. Så här, den skapar vår självkänsla då, så att säga. Och varje självbild då i ett given punkt i tiden, så att säga, skapar lite olika. Och sen förändringen i självkänsla över tid är ju som vår själ då i det här. Det är ju som ögonblicksbilden av självet över tid här. Och den strukturen eller den arkitekturen som vi skapar i oss själva, om oss själva, den kommer att bli dramatiskt förändrad. För inte så mycket av det vi har tyckt var värt någonting kommer visa sig vara värt så särskilt mycket. Helt enkelt. Och det är naturligtvis att så att när amerikanska medier, eller företrädesvis de här, ja,
svenske Tacke Karlsson, höll jag på att säga, men han heter Oliver Karlsson med arbetsnamnet Tacke, alltså, hur som helst, Tacke Karlsson då sitter och raljerar om Fauci då, som inte är gift med Ghislaine Maxwells syrra. När han sitter och raljerar, och det här kommer i termer av att det är Sankta Fauci, så ska vi som svenskar helt säkert tänka efter. Ja, Sankta Greta så snackar de om alldeles nyss på samma show. Ja, och sen snackar man om The Little People. Och Carl-Henrik Svanberg, han hade presskonferens på Vita husets gräsmatta, fick han hålla låda om BP:s små förehavanden med Event Horizon. Det kan man ju tänka på. Det här är över hela jorden, och en punkt till där vi så att säga har ställt till det som svenskar, det är naturligtvis Balkan. Det är inte så mycket att be för. Där har det varit organhandel, det har varit etniska rensningar och så vidare och så vidare. All teater som man har kunnat ställa till, ställde man till där också, naturligtvis. Och ja, det här börjar komma fram nu. Det kommer filmatiseringar och så vidare. Och det är alldeles säkert att de som har förhandlat fred i eller på Balkan eller i Balkan området kommer att omnämnas, och de sitter fast i strukturer som alldeles säkert är inblandade, som fick till exempel utbildningsrätter för mineraler eller gruvdrift då i området, och så vidare och så vidare och så vidare. Och vem som fick hand om telefonerna, det var väl naturligtvis som vanligt, och det var inte mycket att chattra om. Det visar sig att det störtade ukrainska planet som störtade i Iran hade någon form av beröring med andra flygplan, naturligtvis. Och det man så att säga direkt kan komma att tänka sig då, det är naturligtvis att det är en telekrigföringsinsats. Man har påverkat alltså bilderna på radarutrustningen och gjort förskjutningar här på ett eller annat sätt, och fått det här att framstå som någonting mycket märkligt. Och det är ju inte så smickrande, för då finns det ju så att säga då är det inte bara de här människorna på marken och det här planet, utan det finns ju ytterligare en part i det här också inblandad. Och det i sin tur säger ju en massa saker, och då får man börja dra slutsatser utifrån det. Men det kommer så att säga vidare, för det här måste då så att säga tas på saklig grund för att kunna prövas rättsligt i ett vidare perspektiv, eller ja, vidare sekvenser framåt. Så det här måste tas i steg hela tiden. Det är samma sak där, det är inte konstigare än så, men det kommer hela tiden. Det gäller att mala systematiskt och inte ge upp. Det är vad det här handlar om. Men det kommer inte komma någon snabb sån här lösning, så imorgon så är alla glada och nöjda och alla pedofiler har blivit halshuggna på Gitmo och såna här grejer. Det är inte vägen, helt säkert. Och man har satt en gräns på TikTok då. För TikTok kopplar tillbaka till Ericsson och de här grejerna och telekrig. Man har satt en gräns på det här till 15 september. Då måste så att säga TikTok-diskussionerna vara avslutade, eller förhandlingarna eller vad man nu ska säga. Och det är väl så att nu kommer de närmaste veckorna att bli oerhört spännande. Och det är ju inte det enda som händer då naturligtvis, utan det händer ju massor med saker parallellt, och det innebär ju någonstans att frågan om Ericssons vara eller inte vara, den kommer allt närmare sitt avgörande som så att säga internationell spelare och geopolitiskt maktcentrum, eller vad man ska kalla det för, eller geopolitisk maktfaktor. Den kommer allt närmare att avgöra det här. Och samtidigt då måste ekonomierna hållas igång. Och samtidigt måste de här rättsliga processerna underbyggas för att kunna drivas vidare. Så det är flera saker hela tiden, alltså
parallellt och sekventiellt alltså. Och återigen alltså, det här går inte att röra med ett rött snöre. Det tror fan det, att vi har fått en förklaringsmodell som ska vara ett rött snöre. Ja, stringens, det ger ingen övergripande förståelse om vi säger som så. Det är inte precis så, nej. Det är som, ja, då är man ganska lätt på fel plats, ganska snabbt i sin förståelse. Federal Reserve tänker då skicka ut pengar, raka rör till medborgarna för att hålla igång konsumtionen då. Den här skuldmassan, den har alla med gärna större än skonummer förstått. Den kommer inte gå att hantera. Det går inte att betala räntorna på dem. Hur skulle det gå att betala tillbaka skulderna då liksom? Vad är det som ska hända som gör att helt plötsligt kan man betala tillbaka skulderna? Det går ju inte. Skulderna plus räntorna är mer än alla pengar som finns. Och hur mycket som helst mer också. Det går inte. Så varifrån ska pengarna komma? Ja, om pengar är skulder dessutom, det blir det inte bättre av. När det här händer nu så kommer det samtidigt bli så här, då går man ju tillbaka också, de här som håller på med rättsliga undersökningar och så vidare, och konstaterar hur mycket skit sitter det bakåt i det här. Och en sak som så att säga märks nu med de här falsk informationen som kommer, det är att man börjar då köra upp att den här Stevens då, ambassadören där, han blev då mördad av terrorister. Men en liten konstig detalj i det här, det är ju det att man höll ju de här terroristerna med vapen då. Det var de, alltså beväpnade terrorister, och sen blev han mördad av terrorister. Man kan ju säga så här att i så fall ger ju det vid handen att Stevens möjligtvis inte vill vara med på det här längre eller någonting. För att Hillary Clinton och de ljög angående hur det här gick till, och Susan Rice också då, som vi börjar med. Ja, det är ju helt uppenbart att det var så. Det behöver vi inte diskutera. Så det innebär då ganska ovillkorligt att Stevens på något vis hade fått kalla fötter. Och sen finns det då andra spelare i de här sammanhangen som hänger med fast som inte borde. Och där gjorde Trigaudi mycket bra vid de här förhören som han höll i kongressen med Hillary Clinton. Och han var ju inne då på det här med Sidney Blumenthal. Och Sidney Blumenthal, han kunde ju inte med någon möjlighet jobba i Vita huset, eller anknytning till Vita huset. Men han höll ju på lite frilans där utanför på de här, ja, mailsystemet som de hade etablerat på sidan helt enkelt. Och han var väl en sån spelare som vi med på goda grunder kan misstänka höll på med att administrera den här typen av vapenhandel. En annan då som administrerar vapenhandel i de här sammanhangen, han heter Hariri. En annan som höll på att administrera sina vapen, eller vapen i sådana här sammanhang, han hette Khashoggi. Så det går liksom ihop då hela tiden. De här familjerna är insyltade i det här, och det har de varit väldigt länge. Och ja, tillbaka till den här skulden då. Det är, ja, 60% av den globala skulden har alltså en avkastning på under 1% nu. För att skuldmassan ska kunna öka, då måste ju till slut räntenivåerna minska, och nu har vi 60% av den globala skulden på under 1%. Mm. Det är lite att tänka på i det här faktiskt. Men det är som sagt, det är mer obegripligt att inte fler faktiskt har förstått det här nu. Men det är ju som sagt, det blir ju lite självförnekelse då. Man nu verkligen vill gynna sig själv och så vidare, och har gjort det då under lång tid. Och helt plötsligt kommer det bud om att du har varit helt ute och cykla i allting. Du har levt ditt liv som ett jävla stolpskott. Du har inte fattat någonting av någonting. Då kanske det blir lite för mycket att ta in. Och ja, då får man väl mala på med mindre bitar och sådana bitar som möjligtvis inte går att förneka och måste tas in och så vidare. Men därför blir det också, det blir den här bitterheten och ilskan nu också som kommer. När så att säga de egna, ja, känslomässiga värderingsgrunderna visar sig vara
alltså kattskit helt enkelt. Då blir det lite, ja, då blir det lite svårt helt enkelt. Och man kan konstatera då att Kina vänder sig inåt nu och satsar inte lika starkt på exportsidan, utan kommer mer tänka på självförsörjningen så att säga i det här. Och då börjar vi närma oss det här som är liksom ja, själva kärnan i den senaste veckans händelser. Och det är ju det att USA flaggar upp för att man kan bryta alla handelsförbindelser med Kina. Och då kan man säga så här, då är det inte så bra att ha en fot på varje sida om staketet. Helt säkert. Ericssons närvaro i Kina, den är större än Kinas närvaro i Sverige när det gäller ekonomiska investeringar. Sen har de AB och sådär ovanpå det. Och ja, en och annan gruva med Atlas Copco och sånt också, naturligtvis. Och en och annan Hennes & Mauritz tillverkning finns säkert där också. Men vi kommer tillbaka till dem också i det här. Vi kan ju konstatera då att när den här, så att säga, om det blir ett sånt avbrott i handeln eller så att säga handelsförbindelserna, då kommer ju var och en se om sitt eget hus, och då innebär ju det att, så att säga, fientlighet i andra änden, eller vad vi ska kalla det för. Och då kan man ju också säga så här, att hur stor är chansen då att Kina skulle låta Ericsson vara kvar då när de har handelskrig med USA, när de vet att amerikanska utrikesdepartementet har total insyn i allt vad Ericsson håller på med sen i december 2019. Det verkar ju inte så där skitsmart liksom. Vladimir Putin, han ökar stort med Ericsson-engagemanget. Densiteten är hög där nu. Ja. Att Kina och Ryssland samarbetar, det är nog svårt att missa. Den här gasledningsarrangemanget man har byggt däremellan, det är ju inte någon liten och billig historia. Alltså, man har gjort det på chans kanske. Ryssland har byggt gasledningen med Turkiet. Turkiet sparkade ut Telia, hej vad det gick. Så är det. Och skulle det vara så att alla de här skulle bete sig som de gjorde om de inte samarbetade, det finns inte en chans helt enkelt. Finns inte en chans. De samarbetar och koordinerar det här. Det är helt säkert. Det är inte på något annat vis. Överhuvudtaget. Och ja. Iran har ju sin rensning. Naturligtvis. De är också med och samarbetar i det här. Och alla som vill ha sin nationella frihet. Och då säger jag inte åter, för den har aldrig funnits. I princip. Men som vill i alla fall ha ett nationellt självbestämmande, eller landets självbestämmande. Då, alltså, de är med på det här. De här andra, de som ska göra sitt samvete för hela världen och så vidare. Samtidigt som de säljer vapen och spionerar på alla. Och sköter deras kraftförsörjning. Ja, de är naturligtvis på andra sidan, kort sagt. Och Mike Pompeo alltså, han säger att de förbereder ett brett angrepp mot kinesiska techjättar alltså. Okej. Okay. Och han säger inte ens att techjättar, eller naturligtvis, ja, Ericsson då. Huawei, det är ju liksom, Huawei, det är ju ett stort problem, det har jag alla sett sådär. Men att de pysslar med exakt samma sak som Ericsson, det säger man inte. Eller att Ericsson pysslar med exakt samma sak, det säger man inte så länge. Men om de bryter handelsförbindelserna mellan Kina och USA, då kommer de i alla fall inte med någon som helst möjlig trovärdighet kunna behålla Ericsson på båda sidorna. Och särskilt inte som USA har full tillgång till alla Ericssons, eller hela Ericssons verksamhet. Det borde till och med en svensk klara av att förstå.
Och dessutom sitter ju det här naturligtvis ihop med underrättelsetjänstkollektivet och allt det här vanliga då, tramset. Men ja, då, det här är alltså, de här spelen, det är till för att så att säga kratta manegen opinionsbildningsmässigt, hur folk i allmänhet ska förstå att det ser ju faktiskt konstigt ut att de har handelskrig, men de har samma telefonavlyssningsföretag. Är det inte risk att det där telefonavlyssningskravet eller företaget blir lite korrumperat och skvallrar mer åt den ena eller andra? Eller helst kanske spelar ut dem mot varandra. Är inte det en oerhörd risk? Jo, det är naturligtvis. Så det är inte trovärdigt. Då kommer folk förstå att... Ja, nej, så där kan det nog helt enkelt inte vara. Vi har... ja, Guaido då. Han... ja... Vi har ju en representation för honom här i Sverige och det säger väl det mesta. Jag är inte säker på att det finns någon annanstans faktiskt. Men vi har det i alla fall här då. Och nu ska de bojkotta valet då. För de tycker att det är så korrumperat. Och ja, då får de väl göra det. Och de behöver inte ens välja. De är rättmätiga helt enkelt ledare för det. Eller han är det för det landet. Han är karismatisk dessutom. Men det här kommer vi till. Mycket pinsamt. Det kommer så här, för det här blir bara värre nu de senaste dygnen. Och det kommer vi till här. Och... hur det eskalerar i retoriken kan man säga så här, att när ja, en amerikansk demokrat säger då att Trump är så att säga Mussolini och upploppen är fridfulla och ja, och federala agenter och poliser är terrorister, ja, då börjar det bli som det är, va? Men det blir bara värre ändå. Och ja, vi ska kanske ta en lite snabb återkoppling till det här med att hur svenska medier ändå är tvungna att börja så att säga adressera det här för att så att säga vara med på vagnen när självbildsrevisionen ska till då. För det är ju trots allt de som skulle ha hållit befolkningen upplyst om de här sakerna. Så nu är det bråttom här. Och alltså man inte ser ut som man bara har stått och ljugit med flit hela tiden och inte sagt någonting. Utan du måste få in ett par artiklar här och där för att se ut som, men vi har sagt det faktiskt. Så. Men det kommer naturligtvis inte räcka någonstans, utan ja, H&M är ett sånt företag som ligger jävligt pyngligt till, skulle man väl kunna säga, utan att överdriva allra minsta. Och en annan som ligger jävligt pyngligt till, det är Trudelutten då i Kanada. Och där har det gått så långt så han sitter ju i olika... på olika YouTube-kanaler eller olika YouTube-klipp då, och låter sig intervjuas. Och det är otroligt svårt att förstå hur det där ens, att han fortfarande ens är då premiärminister. Det är ju märkligt alltså. Så där, ja, så blir man inte behandlad som premiärminister någon annanstans, har jag en känsla av, faktiskt. Och det är naturligtvis bra, för det förtjänas inget annat från hans sida, eller för hans del. Och vi kan konstatera en till grej, att intäkterna på HSBC har gått ner med 65% och den verksamheten är ju som alla vet sån att åtminstone betalar de ju viten för den verksamheten, som inte alltid är så där jättemoraliskt, ja, tilltalande, och det är narkotikahanteringen och allt det vanliga då. Och ja, när det här går ner då sjunker naturligtvis omsättningen ordentligt. Och vi någonstans i det här också så kommer då naturligtvis de här extra tröga svenskarna in i bilden då. Jag vet inte vad egentligen man släpper fram dem för. Det verkar ju bara... Svenska Dagbladet hade en artikel i alla fall då att ja, Huawei är en förlängning av staten Kina då, körde man upp med, och två stycken unga förmågor där som gjorde sig till tolka för sin syn på världen då. Och ja, det var nog det mest patetiska hittills i svensk media, tror jag. Och man glömmer alltså precis allting som sägs utanför svensk press. Allt. Helt säkert alltså. Det här med att man har samägande i bolag med kinesiska staten själv då, det eller Ericsson, det säger man ingenting om. Att ABB har lagrar data i Huaweis moln i Kina, och att ABB kontrollerar kraftförsörjningen, att ABB har folk sittande i, ja, de här olika regionledningarna. Det säger man heller ingenting om. Och det är naturligtvis
det är ju direkt stötande att läsa det där. Det är uppenbart att man håller på och så att säga vilseleder nu. Och, men det kan ändå bli värre faktiskt. Och ja, vi kan väl säga så här att för att så att säga minska köpeskillingarna kan man säga så här, då kommer kineserna dra igång rättsprocesser. Och de kommer inte skötas av svenska domstolar, det är helt säkert. Faktiskt. Och Apple till exempel stäms då på, ja, för att ha, återigen, i immaterialrätten så gällande tankegods, alltså patenterat tankegods då. Och stämda nu av ett kinesiskt bolag. Och det här kommer naturligtvis inte att bli så bra. Och ju större de här vitesbeloppen blir, även om processerna är långa, så kommer det påverka aktiekurserna under tiden. Så det här kommer ju att effektueras snabbare än vad det här får rättslig, ja, så att säga, rättsliga påföljden vinner laga kraft. Så ska man väl uttrycka det. Och ja, när ja, Gunnar Hökmark, han delade någon sån här drapa om Trump då, han var allt dåligt, det var vanliga där, Mussolini och misslyckad och bla bla bla, bla, bla så här. Då är det inte utan att då är det sura druvor alltså. Det är så här, räven kunde inte klättra i trän, så han sa att han ville inte ha druvorna, de var ändå sura. Så enkelt var det med den saken. Och ja, tidigare UD-anställd, åtalad, har godkänt massa visum på felaktiga grunder. Och det är som sagt, det är Stockholms byråkratin vi pratar om i det här. Och den är vad den är, kort sagt. Den har varit här sedan 30-åriga kriget, det har vi sagt några gånger nu, och det här blir allt mer tydligt. Och börsen går uppåt, och vem äger Nasdaq för övrigt då och sitter i styrelsen där? Och vem äger ABB, och vem äger Ericsson, och vem äger Atlas Copco och så vidare. Det blir inte bättre helt enkelt. Vi, ja, jorden är överbefolkad. Som vanligt är ett argument då i det här. Att fördelningen aldrig har varit så sned mellan fattiga och rika, det nämns inte med ett ord. Att de rika är enormt mycket rikare än vad de någonsin har varit, det sägs ju inte ofta i pressen. Och det sägs det, så är det så, att säga, så mycket som krävs, men absolut inte mer för att kunna säga att man har faktiskt sagt något i det här. Ja, och Huawei kommer att, så att säga, kliva in på, ja, Android-marknaden starkare och med operativsystem och så vidare. Och ja, det är inte mycket som talar för att Ericssons framtid är så där jävla lysande i den nuvarande strukturen och bolagsformen de befinner sig i, helt enkelt. Och det är, ja, ekonomer då, eller experter som motverkar den djupa staten, finns sådana nu också, numera. Visserligen skrek de men inte lugna ur sig direkt förut, men nu är man ute på media, eller i amerikansk media, öppet och säger att USA borde alltså bryta handelsförbindelserna med Kina, eftersom man har försökt förhandla om det här, om handelsavtal och så att säga former i, ja, 30 år, och det har liksom inte funkat någonstans. Och det beror naturligtvis på att den djupa staten i Kina är superstark, såklart. De har varit en koloni hur länge som helst, och då blir det bara så. Och ja, en sån som gamle fine stridshingsten Reinfeldt, han har naturligtvis miljonavtal med diktaturen Kina, kommer det fram här nu. Det är ju ingenting man vill berätta, men man är tvungen, för det kommer att komma fram ändå. Man vill ju inte släppa det argumentet till, alltså säga, de som är emot den djupa staten. Det man måste sälja nu, det kommer att sälja ut, och det blir illa nog bara det. Och även om man då påstår att man har berättat det här. Och naturligtvis, det blir dramatik nu, och det blir eskalering, det blir mer och värre lögner och tramsigt skitsnack, och det blir en hel del våldsdramatik i punktform, det vill säga som den här sprängningen av lokalen i hamnen där. Och ja, vi kan väl konstatera ytterligare då att det löjligaste av allting som någonsin har varit, tror jag, är väl då att
Ja, det var Donald Trumps fel att demokraternas organiserade kuppförsök för regimskifte misslyckades i Venezuela. Inte minst utifrån att han misslyckades med att övertyga Ryssland och Kina om att stödja den här regimskiftespolitiken, säger alltså en demokratisk senator. Och han tyckte helt enkelt att han sabbade alltså en perfekt upplagd och bra amerikansk kupp i Venezuela. Alltså när man försöker köpa pluskul med den typen av retorik. Alltså det är liksom inte snack om man lägger sig i andra länders valprocedurer eller sådär. Utan man säger rakt ut så här att sabbade en perfekt upplagd och bra amerikansk kupp i Venezuela. Ja, men kom igen och snacka om valpåverkan här sen alltså. Men när man har kommit så långt ner i skiten så att man försöker använda det som ett plusargument för sig själv. Ja, men då har det gått rätt långt kan man säga. Så då kommer vi nog inte så mycket lägre. Då måste nog faktiskt folk börja tänka efter här. Kan det vara lite sådär något fel med det här? Och ja, det så att säga, nu är det, ja, det är riktig lyteskomik alltså. Geopolitiskt, när det blir så. Då måste man förstå vad det här är för någonting. Och Venezuela är naturligtvis investorland så det räcker och blir över. Såklart. Det är genom Nynäs och det är genom telefonerna och det är genom ABB. Och så vidare. Och ja, vi har haft en liten krympning i BNP på 8,6%. Det är inte exakt den här tillväxten man måste ha. Då, utan det är lite åt andra hållet då, bakåt. Men, Magda har koll som vanligt. Hon är ju gift med herr Friberg där som är professor, Jakob Wallenberg professor till och med på Handelshögskolan i valutaregimen. Hans eget uttryck. Och ja, vi får väl önska dem att lycka till nu helt enkelt. Men möjligen kan det här bli lite tungrot med tiden. Samtidigt som det här lagret smäller då, så gör man en insats i Cleveland och gör en räd mot ett kontor. Det här är inte vilket kontor som helst. Det är Kolomoyskis kultur, alltså judenassen. Han som säger att han är jude och dessutom går omkring med svastiker på sig. Eller gjorde i alla fall på Majdan då. Och vi har skrivit mil om Kolomoyski och Anders Åslund och det här. Och det här borde ni sätta er in i. För det här kommer att bli en riktig drapa. Och en riktigt lustig dans för svensk vidkommande. Vi sa det för många år sedan att när det gäller själva inkörsporten, var kommer Sverige så att säga komma upp i exponeringen någonstans? Och det kan man ju nästan vända på och säga så här, det är därför man har en sån som Anders Åslund, för att mota Olle i grind. Han skriver till exempel Svenska Dagbladet, han uttalar sig hit och dit, han sitter i NATOs tankesmedier och så vidare. Och ja, de här grejerna borde ni ta och ta fasta på. Det är otroligt viktigt, vill jag påstå. Den här raiden kommer alltså samtidigt och det lär ska ha varit så att det har varit två fartyg då som har legat vid kaj i, eller om de har lämnat, det är lite oklart, från Ukraina i Beirut hamn alltså. Och ja, det är kopplingarna i det här kommer att dyka upp. Hur det här sitter ihop. Det är alldeles säkert, för det sitter ihop. Det var inget svetsjobb som gjorde det där. Helt säkert. Att det började att smälla lite grann och sådär. Och ja, det är mycket som händer. Det är intensivt. Och det är svårt att hålla en linje, och man ska inte hålla en linje heller. Man ska försöka hitta ett mönster som man ska följa i det här. Inte hålla en tråd att följa, håll ett mönster att följa istället. Ni vet ungefär vilka bakomliggande krafter det här handlar om. Och för svensk vidkommande är det ju jävligt lätt att komma ihåg det. Det är bara att googla de här företagsnamnen eller ett land och sen företagsnamnet, så ser ni vad det är för någonting. Och sen går det igen. Och sen kan ni ofta ta historien i det landet, i alla fall i Ericssons fall, så finns den beskriven av Ericsson själva. Och sen lägger ni ihop det med olika händelseförlopp när det gäller statskupper och så vidare. Så ja, då är det som det. Då är det slut på onsdagsmyset. Och som vanligt vill jag tacka för att ni hjälper till, sprider och delar den här typen av klipp. Och
att ni får era vänner att prenumerera på YouTube-kanalen, att ni följer karlnorberg.se och att ni stödjer på Swish och Patreon. Så hörs vi på fredag om det inte händer mer än det senaste dygnet. Nu är det fara värt att det blir faktiskt några fler mellanmys, ska vi kalla dem för nu. Okej, hej.